Tja på er. Hopp. Jag ber dig mer. Gott att höra. Jag tänkte att jag skulle försöka pilla ihop. Och lamporna nu. Vi får något gjort här på den gården. Förhoppningsvis. Jag fick en del kommentarer när jag satte ihop fram. Och jag tänkte besvara dem nu. Vi går in. Första grejen då. Varför jag inte löder ihop kablar. Mycket, mycket enkelt svar på det. Det är det sämsta du kan göra i fordonsbranschen egentligen. Jag vet att det är många som nog har refererat emot. De har tittat på West Coast Chopper och ja, massa sådana här Cardington-bilar och allt sånt där. De löder ihop system. Ja, det gör de. Men det finns en väldigt, väldigt stor nackdel med att, och nu ska jag visa att det här är tråd. Två stycken trådar som jag har lött ihop. Och visst, här blir den ju stabil och bra. Just i den här fogen här. Absolut. Men vad händer när man värmer kablar? Eller de här kardelerna och sen lägger på lödtänd? Jo, lödtändet följer med kardelerna ut här. I där det är gummi. Vad händer när en hård skarv möter en mjuk kabel eller kardelerna? Jo, efter ett antal år när det har varit hoplött, räcker med något år. Det beror på hur mycket vibrationer det är på fordonet. En traktor är ganska mycket vibrationer. Men när det blir så mycket vibrationer så här, fram och tillbaka så här mikrovibrationer, då går trådarna, kardelerna av, alltså de här, går av där det möter den hårda, möter med den mjuka. Och jag har varit med om ett par elsystem som har varit med och fått reda. Det har varit folk som har byggt jättefina elsystem på jättefina fordon. Och det har gått ett par år. Sen har det här skiten skett sig totalt. Så därför använder jag skarvhylsor istället. Och annan isolering. Det är som sagt att det här är, alltså det som vi ser på mycket på TV, det är, visst det ser snyggt ut, men det är totalt värdelöst i praktiken. Tittade vi på elsystem typ lite andra tvåhjuliga system eller tvåhjuliga fordon och sådär, då finns det, då är det oftast skarvhylsor. Men utan en annan typ av skarvhylsor som är lite snyggare och lite elegantare. Och det finns, jag kan köpa sådana också naturligtvis. Jag kan köpa med sådana här skarvhylsor med lim i som värmer och värmer liksom plasthöljet direkt på plats. Ja, det kan jag göra. Det är snyggt det med. Kommer nästa fråga. Och det gällde någonstans. Så gällde de här var har jag lagt lampan då? Jo. Det gällde de här tysk kontakterna, deutsche kontakter. De här. Varför jag inte satt dem där framme? Jo. För då hade jag haft två skarver. Två stycken extra skarver. En där och en på den sidan. Och visst, det gör väl kanske inte så jättemycket på traktorn. För det syns väl inte så mycket. Men jag, någonstans har jag lite så estetiskt tänkande. Sen har jag ju använt sådana här tysk kontakter. Deutsche kontakter. Och visst, jag sätter en packning här. Och den är relativt bra. Men så ni som har följt mig i lång tid. Ni vet ju, jag hade ju skogsmaskin. Och jag bytte ut originallamporna bak på den till LED.
Jag var ju återförsäljare en gång i tiden. Eller jag kanske är ett än om jag tittar i listorna, men jag har inte sålt på flera år. Med allt som hade med blixt och ramper och lampor och åt höger och vänster. Och då satt jag mycket sånt här som original på de här lamporna. Problemet var att de här gummipakningarna som sitter där är inte utan någon jättebra kvalitet tyvärr. Det här gummit är lite fjompigt i mitt tycke. Men det är billigt att tillverka så här. Och både på kunders fordon men även på skogsmaskin så började jag spöka med de här kontakter och det ärgade. Och det dröjde inte alls så länge. Det dröjde något halvår så började jag blinka och spöka med de här lamporna. Och då var det att det hade gått in vatten i de här. Även om packningen skulle hålla. Den här lamellpackningen. För det är ju som lameller här. Så därför valde jag bort de här. Och framförallt att det blir så klumpigt och bumpligt. På i traktorn tycker jag. Sen okej. Ska jag byta ut. Det är ju ett visst antal tusen bränntimmar på de här lamporna. Och sen får den byta ut de här LED. Ja visst, okej, då hade det bara varit praktiskt med att bara... Och sen i med ny lampan. Men... jag valde inte att göra det. Jag hade kunnat gjort det fram. Bak kan jag inte göra det. För där ska vi splitsa in fyra lampor på två kablar. Alltså fyra kablar på... En ledare. Eller två ledare som går i för traktorn. Så där lär vi få skarva ihop. Sen så kanske det var någon som pratade om att jag skulle förskjuta skarvarna så att det blir en jämnare. En jämnare skarv. Eller två skarvar mot varandra. Ja, det kanske jag gör nu. Fram tyckte jag kvittan. Det hade liksom inte stor betydelse för det blev mindre än vad den här blev. Men nu hoppas jag att ni har fått svar på era frågor. Och som sagt, den dagen ni ser mig löda ihop kabelskarvar i för lampor. Då tycker jag att ni ska ta och ringa de här männen i vitt med så kommer med en tångströja. För att det här är ek. Men nu sätter vi igång och skruvar. Och som ni kommer ihåg så hade ju de här fästena satt ju här och där. Och nu har vi ju satsat fastet. Så att jag kommer att sätta de här fästena här istället. Så vi får dem. Jag sätter dem på utsidan istället tror jag. Så gör vi. Och skulle de där vändas tvärtom. Och sen ska jag göra den här plattan på. Nej, det blir inget bra hur jag gör det här. Ja, och det ska jag på backen allt. Det blir kul. För som ni kommer ihåg så ska det ju med en förlängning också. Så vi får ut lamporna på sidan. På något bra sätt här. Så. För jag vill ha ut lamporna. Jag vill ha en lampa. Mer mitt. Mot. Bakåt då. Och sen vill jag ha en lampa långt ut på sidan. Och så det blir ju inte. Ja, vi får modifiera det här under vad vi kan göra. Vi sätter den ganska där som den satt från början, tror jag. Nu skulle jag ju ha ett verktyg också. Och vi ser vad ni tycker om det här i slutändan. Det
kommer ju inte bli ett millimeter precision på åt, men vi gör så gott vi kan i alla fall. Så när jag skruvar klart det här så återkommer jag. Jag bara... Så det gäller ju bestämmelse. Den här ska ju vara bakåt, men jag tror den ska få vara lite kors. Så, och sen... Men det är ju också bakrutan. Vi ska ju fixa bakrutan på den här. Så den... Funkar som man ska, men det kommer han att göra ändå. Men det här är ju möjligheten att den kan... svänga dem här lite hur man vill. Så jag ska inte dra fast det. För jag vill gärna ha lite bredsprikt. Men som sagt, den här bakåt och sen den här på sidan där. Det är ju möjligt att den kanske vinklar alltihopa. Ja, det är som alltid. Det tar lite extra tid när den håller på. Så får den bygga grejer för den att slarva bort någonting. Den här fastbiten här. Till den andra sidan. Nej, ingen aning vart han tog vägen. Så jag har fått byggt en ny, så jag har den på törk på lock. Men jag tänkte jag skulle försöka förklara lite hur jag har tänkt här. Det här är plussidan. Och då har jag använt mig av en sån här. Och sen sätter jag en vanlig kabelsko där. Och så sitter jag en hane där och trycker in den hanen där. Och genom att jag har en krympslang här kan jag lägga upp den där. Sen den här krympslangen lägger jag uppe på här. Så. Och då sätter jag den i så den blir skyddad. Sen kommer det komma en stor krympslang som ni ser överallt ihop sen när vi blåser ihop det. Visst, det finns andra lösningar, men... ja. Ska det vara småjäkligt och komplicerat så, då kör vi på det här. Ni har ju sett när jag skruvar ihop elen fram. Så jag återkommer när jag har fått det här lite mer på plats, tycker jag. Ja, för att titta på när jag slår ihop det och krymper krympslangar, det är inte så jättekul. Men det blir intressant det här. Det här lyser gött. Jag har lite småfix kvar. Men jag tar sig åt rätt håll. Och jag får göra så. Annars kommer jag inte se något. Jag provkörde lite igår kväll. När jag bara skummen på lite här. Och då var det bara den här sidan som var klar. Men jag kan säga att det är najsigt värre. Jag har lite små justeringar kvar sen här när det börjar bli lite mörkt ikväll. Och justera den här så den här kommer. Ursäkta, där kommer en geting. Lite justeringar på den här. Så vi får dem som de ska vara. Men jag kommer på att den här ska vara någonstans här ute. Och sen den här blir i samma veva där någonting. Och sen de här bakåt. Det kommer att bli jättebra. Men jag tar och rappar ihop det här sista här som jag har kvar att göra. Snygga upp kablar och sådana här saker. Så kommer vi tillbaka. En får inte vara riktigt helt nöjd med allting här i världen. Det bara är så. Jag hade något skumt elfel här som jag inte blev klok på. Nu blev jag klok på det. Ni ser säkringshållaren här. Förhoppningsvis. Och ni ser, det är sönderbränt. Kabeln där är sönderbränt som går in. En får ta och göra som så att... Vi såg att det var två där i plintra där som var sönderbrända. Och det är väl så här att det där är ju de här stiftsäkringarna, de är väl bra. Till viss del. Och de här lamporna
fyra stycken drar mindre än vad de halogen som har satt på. Så det där är ju en gammal skada. Och har det börjat skada bränts där, då fortsätter det ju. Så, vad kommer vi få göra? Jo, vi kommer få skaffa antingen en sån här hängsäkring, separat hängsäkring. Och så klipper bort det där, det ordinarie systemet, lägger en hängsäkring på. Det är ett alternativ. Två, det är att skaffa ett helt nytt sånt där säkringsblock, ett mindre säkringsblock. Och så tar vi den två som är brända där. Och de två som är brända, det är ju fram och bak den här. Så att, ja. Men det här är inte första gången det här händer. Men det gäller bara att se glad ut och skaffa säkringsblock, alternativt hängsäkringar. Och sen bygga upp det där. Det gäller inte hela världen. Ja. Gamla traktorer. Det blir så när man hänger på, belastar lite för mycket med halogen och bränner det öppet. Ja, ja. Vad vore livet utan lite motgångar? Ja, förmodligen ganska tråkigt tycker jag. Ja. Så då får det bli helt enkelt en helt till film om det här. När vi klipper ihop det där och fixar till det där. Men ni får ha det så bra, så hörs vi och syns i nästa film. Puss och kram på er. Ciao.